Ja, men det är bra. Ja, men det är bra. Ja. Nej, men alla jag har förklarat att det kommer från så jävla otekniska som man har fått säga. Jag vet att det brukar sitta ungefär där. Så. Ja, men jag känner att... Jag är admin. Ja, ni är admin. Ja, okej, du är tech freak. Sorry. Det var förnedrande. Nej, se till dem istället att när ni klarar att I wanna be the guy så berätta. Jag tänkte så att utan slowdown. Ganska simultankapacitet är ganska okej. Om hjälpa mitt huvud. Jag vet inte hur jag är. Så ska jag spänna på knappen. Så, och det. Och det. Och det. Och det. Jävla skit också. Ja, men vi kan säga så här. Hallå! Eller... Hallå, eller? Det är bra, hallå, eller? Och så lite bobboll. Den här... Eller, vad fan... Hej alltså, all the way. Va? Hallå! Vad kan du spela för något? Aha, är det så pass? Ja, finns det en jävla affär någonstans i närheten? Du kan sjunga lite. Vad kan du? Vad kan du för sånger? Ja, kan du? Ja, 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 kan. Är det bra? Sjung lite. Nej. Judarna. Judarna. Gudarna. Gudarna. Nej, det är Sverige. Jag gillar Ryder. Han är lite som en viking här.